AGES arbetar ju som en underleverantör. Och i detta så försöker vi hela tiden se inom olika affärsområden vad kommer framåt, vilka behov kommer framåt. Inom det här området pressgjutning så ser vi i samband med elektrifiering av bilar, teknikutvecklingen på telekom, att det kommer finnas nya behov. Hantera värme, kunna svetsa i material och så vidare. När vi letade nya tekniker så kom vi i kontakt med ett bolag som heter Comptech som har utvecklat och arbetat med en teknik som heter Reocasting. Fördelarna med det är att vi på en hanterbar risk- och investeringsnivå kunde göra investeringar och sätta in i nuvarande maskiner och uppnå en hel del av de här resultaten. Jag skulle tro att vi har ett 60-70-tal ABB-robotar. Och vi har en väldigt lång historia med ABB. Det är viktigt för oss att vi har leverantörer som vi kan lita på och som vi också vet finns kvar. När vi sökte efter olika lösningar på de här frågorna som vi tittade på affärsmässigt och som vi också vet och hör kommer från våra kunder, så träffade vi en kollega i branschen som heter Comptech och som inte ligger långt härifrån. Och det var också en väldigt viktig del för oss. Att vi har det nära oss, att vi kan dela på kunskap och dela på riskspridning. För det är ett nytt område. Det har ju för tekniken har funnits länge, men det är en utvecklad maskinkoncept att göra det som vi tror väldigt mycket på. Det är en otroligt effektiv metod för att gå från råmaterial till färdig detalj. Och genom att tillsätta en del i processen som det här innebär så ser vi att vi kan bibehålla samma goda produktivitet och effektivitet som vi är vana. Och det är väldigt viktigt för oss och för kunderna därför att det här är en kostnadsfokuserad bransch. Processen går till på följande sätt att påfyllningsroboten hämtar material ur ugnen och vi gjuter den här lilla klossen. Sen klipper maskinen av ingötet medan maskinen roterar fram klossen i blandningsläge kan vi säga. Parallellt med det här så hämtar ABB-roboten den flytande delen som sedan går fram och omsluter den här lilla klossen där klossen då smälts upp samtidigt som smältan kyls och vi omformar materialet till den här slurrysmeten. När det är klart så går roboten och häller i den här smeten eller slurryn i gjutmaskinen och så har vi en konventionell pressgjutcykel därifrån. Precis som konventionell pressgjutning går till. En stor fördel med den här investeringen det är att det är smältan vi preparerar. Under den perioden vi nu i början provkör, startar upp projektet, då kan vi använda reocasting-utrustningen. När vi inte behöver använda den utan kör och tillverkar enligt ordinarie principer, då bara kopplar vi ifrån den. Och ABB-roboten i det här fallet möjliggör den här stora flexibiliteten. Då vi är en teknikleverantör som vänder oss till hela globala marknaden ser vi det väldigt viktigt att ha medleverantörer i vårt system som också är globala. Det ser vi att det får vi via ABB. Ni finns redan i stort sett i hela världen med befintliga serviceorganisationer och support. Det är extremt viktigt för oss. En stor fördel som vi har sett med ABB är den fantastiska service vi får när vi ska projektera våra installation. Till exempel, man kan gå in på ABBs hemsida, ladda ner alla modeller på robotar som finns, vilket underlättar arbetet för oss någonting oerhört. För AGES är det väldigt viktigt att ligga i framkant när det gäller att utveckla nya produkter tillsammans med fordonsindustrin och förändringarna som kommer i och med elektrifiering. Och om investeringen är gjort inom reocasting så kan vi också vända oss till andra typer av konkurrerande metoder och det är viktigt för AGES att hitta nya affärsområden och nya affärsmöjligheter. När man sätter igång sådana här projekt och driver sådana här projekt så är det väldigt, väldigt viktigt med förtroende och samarbetet. Det har fungerat och fungerar väldigt bra tillsammans med ABB som vi har mycket goda erfarenhet av och lång historia med för flexibiliteten i maskinen och teknikinnehållet. För AGES del så är det viktigt att ha produkter som fungerar. Vi har väldigt goda erfarenhet av ABBs produkter. Vi har väldigt många olika, allt ifrån små till stora.
Vi kan styrsystemen, flexibilitet och funktionalitet. Vi är mycket nöjda med det.